Nej men hej, vi fortsätter med spelet och jag tycker det är dags att greja lite vidare med våra spelobjekt som vi har. Vi kommer ju att behöva en del saker i våran scen för att få den att se ut som, ja, en scen helt enkelt. Vi hoppar tillbaka in i Unity och vi har ju en coin. Vi kan väl börja med coin. Så det jag vill ha på mitt coin. Det är ju att jag ska kunna gå på den och plocka upp den så för att kunna plocka upp den så lägger jag på en Collider eftersom coin är någorlunda rund så lägger jag på en Circle Collider. Om vi zoomar in så ser vi här knappt men runt myntet så har vi då fått den här gröna linjen runt myntet. Det där är min Circle Collider. Jag tycker kanske den är lite stor. Jag vill minska ner min Circle Collider lite för att kanske något sånt där så att nu har vi hela myntet här uppe fast den här, där omkring ligger våran Circle Collider så att man behöver gå närmare myntet helt enkelt för att kunna plocka upp den. Så det där blir ett bra mynt. Jag vill använda det här myntet jätteofta. Så jag tar och gör en tagg av det. Add tag och lägger till taggen som jag kallar för coin. Save på den där. Så nu har jag en tagg som heter coin. Vi tar och markerar vårt coin och istället för untagged så lägger vi den som taggad coin. Så nu är allting jättebra och eftersom jag vill använda det här myntet jätteofta så vill jag göra en prefab av det här. Jag trycker på prefab katalogen och eftersom jag vill använda mitt coin och mitt coin är färdigt och bra så drar jag helt enkelt coin ner till prefabs mappen. Jag kan du ta bort coin från min scen och dra ut en prefab coin istället och min Prefab Coin har alla de egenskaperna som jag precis satte på mitt coin. Den har en Circle Collider. Nu är det som så att min Circle Collider behöver vara en trigger så att jag triggar igång att jag vill göra någonting på det här. Så jag markerar triggern och kan gå upp under Overrides. Under Overrides, om vi gör en förändring på en prefab så kan vi trycka på Apply all för att den här ska slå igenom på alla instanser. Så, Overrides och Apply all. Nu har jag ändrat det på alla, vi kan pröva igen. Jag tar bort min coin, drar in min prefab coin och vi ser mycket riktigt att nu har min prefab den här is trigger markerad på sig. Bra! Där är mitt mynt. Vad behöver vi mer? Jo, nu tycker jag vi sätter igång med det här. Vi behöver ju en det här stora trädet som jag vill ha i början, så mitt stora träd drar vi in och släpper i scenen här någonstans. Jag vill ha trädet lite större, så vi tar och skalar upp trädet en aning. Något sånt där så det blir ett stort jädra träd. Så vill jag flytta lite uppåt och matcha in det så att det börjar på rätt ställe. Jag kan titta här och se att ja, det stämmer ganska bra där. Jag vill ha ett träd i slutet, trädet ska, eller träd i början sagt. Det här trädet, det ska vara, det ska vara så att man, man ska inte kunna gå igenom trädet förresten. Så jag tar mitt träd och lägger på en Collider på mitt träd. Eftersom det är ett fyrkantigt träd så lägger jag på en Box Collider 2D. Uh, syns lite dåligt men precis runt trädet så har vi då fått en box collider. Jag vill ju inte att man ska kunna springa förbi trädet så just nu är box colliden, um, om jag ser riktigt noga här så box är här ute och trädet börjar ju faktiskt först här. Så jag tar och minskar ner box lite grann. Vad ska vi säga? Något sånt där så att det helt enkelt tar stopp men eh, inte för nära så att säga så jag drar in box Collider lite grann och gör den lite smalare. Vi kan göra den lite högre så att man garanterat inte hoppar över trädet, men så där högt kan man nog inte hoppa. Men jag tar och puttar min box collider en aning så på det sättet så kan jag inte springa igenom trädet i alla fall. Sådär, nu tycker jag att trädet blir bra. Jag vill ha ett slut på min bana så jag tar väl och drar in min dörr. Dörren är ju den som ska markera slutet på banan. Jag tycker att dörren ser lite liten ut så den tar vi väl och skalar upp en ordning. Med dörren markerad så tar vi och skalar upp den något sånt där. Får se hur bra det blir. Där ska dörren vara det är den som markerar att man har kommit fram till banans slut. Återigen, den behöver en box 2D på sig och jag ser den gröna linjen här nätt jämnt var box har lagt sig. Nu vill jag flytta den här box lite hitåt för jag vill att man ska kunna ha gått fram kanske ungefär där någonstans förrän vi ska kalla banan för avslutad så med den här box Collider så tar jag helt enkelt flyttar den en aning. Kan smala av den lite grann också. Något sånt där. Man ska kunna hoppa in i den och så vill jag ha den lite mindre och så flyttar vi den lite i x-led. Så där borta någonstans. Där ska man, när man kommer så pass långt då är banan liksom färdig. Den här vill jag ju kunna använda så jag vill kunna använda den programmeringsmässigt så vi tar och gör en tagg för den där dörren. plus tecknet och skapar oss en ny tagg som vi kallar för Door. Jag vill helst inte använda svenska bokstäver. Det funkar, men det blir mer felbenäget så vi kallar väl den här taggen för Door. Markerar våran dörr och ändrar untagged till Door. När man Trigger igång Door då vet ju jag att eh, dörren är, dörren är det sista som händer på banan och när vi triggar den så är vi färdiga helt enkelt. Okej, okay, vi zoomar ut och eh, dörren kommer väldigt nära här. Det är bra för eh, vi kan flytta bort dörren lite grann men inte för mycket liksom. Så vad behöver vi mer? Ja, vi behöver lite buskar och vi behöver lite murar och grejer som man kan hoppa på. Vi drar in en eh, Just det, jag glömde av det viktiga här. Våran dörr, den är ju en prefab, så vi drar ner den till prefabs. Trädet som vi har i början, den är vi också nöjda med. Den har ju en collider och sådär, så vi drar ner trädet även till eh, prefabs. Okej, nästa grej, den lilla muren. Mur liten, vi drar upp en mur liten och tittar på hur den ser ut. Det ser ganska bra ut. Jag tycker storleken är helt okej okay på den också. Kanske vill vi skala upp den lite grann. Den här, något sånt där. Man ska kunna hoppa upp på muren och stå på muren. För att kunna hoppa upp och stå på muren så behöver vi, jajamensan, du anar det. En box collider på den. Då funkar det att stå på muren. Så på vår lilla murbit så lägger vi till komponenten box collider kan zooma in och se att box Colliden har lagt sig precis den gröna strecket runt muren här. Det blir jättebra tycker jag. Så. Vi hade en stor murbit också. Vi kan flytta bort den här så länge. Är vi nöjda med den förresten? Ja, det är vi väl. Då tar vi och drar den ner i prefabs-mappen. Vi har en stor mur också. Vi gör precis samma sak med den. Mur stor. Dra in mur stor. Kanske även murstor, skala upp den lite, lite grann där eh, Muren stor som man kunna stå på, så vi drar in en box collider. Om vi tittar så ser vi att vi har fått den gröna ytan runt den också. Eh, den här stora muren, jättebra. Vi gör en prefab även utav den. Murstor. Sista grejen är väl buske om jag inte minns fel. Var har vi den? Där uppe, buske. Buskar vill vi ha i vårt spel, så vi drar in en buske där och så placerar vi den i höjdled ungefär där, så att den inte går under på något sätt. Vår buske ska vi kunna springa förbi, så den vill jag inte ha någon Collider på. Jag tycker min buske ser bra ut, så vi tar väl och gör en Prefab utav busken också. Så nu vill jag kunna testa det här. Jag vill kunna springa så jag vill lägga antingen jättemycket tid på att animera en spelare. Eller förresten, vi gör så här istället. Jag går till Asset Import Package och Custom Package. Här finns ju alla mina Unity assets, de som man kan ladda ner om man känner för det. Och bland alla mina Unity assets så finns det någonting som heter Robot Guy. Och du kanske döpte den till Robot Sister när jag tänkte efter. Den här är en del av ett annat projekt som fanns i Unity Asset Store. Och jag har laddat hem den och grejat lite med den så att den blir mindre i animation eller mindre i filstorlek och så vidare. I den här listan så ser jag alla saker Robotboy består av. Massvis med animationer, en animator controller, en drös olika material, massa olika skript och sprites och så vidare. Jag vill importera alltihopa. Sådär! Det gick ju aningen fortare än det hade tagit att animera den här själv. Under Robotboy så ser vi nu vad vi fick för någonting. Bland annat så fick vi en prefab som heter just Robotboy. Jag drar in Robotboy och släpper i min scen. Så där ser Robotboy ut. Urgullig om jag får säga det själv. Jag tycker det är dags att testa hur det här ser ut. Vi trycker för första gången på play-knappen. Okej, okay. jag har en robot. Den kan springa. Den kan inte springa igenom murbiten. Hm, vi kan inte sätta murbiten i huvudhöjd. Däremot så kan jag inte springa igenom trädet. Det är bra. Om jag trycker in space så kan jag hoppa. Och gissas vad den här roboten hoppar. Jag tycker den hoppar lite mycket. Det där får vi ta och fixa. Jag tycker den hoppar för mycket. Och även så tar den och springer lite. Lite fort springer den också, så det där behöver vi ändra. Eh, att ändra sådana grejer är lite grann vad spel hantering och vad det handlar om helt enkelt. Det handlar väldigt mycket om att tweaka på värden med min robotboy uppe så ser jag nu att robotboy har massvis med olika värden. Bland annat har vi max speed och Jump Force. Vi ändrar max speed till exempelvis 2 och trycker på play. Okej. Okay. Robotpoj, hoppar som en galning, jag tar nog på flytta bort de här murbitarna så, de inte, så jag inte får dem i pannan hela tiden när jag håller på. Sådär, och vårat coin kan jag väl ta och flytta bort också. Tar och playar igen. Nu springer den fruktansvärt långsamt, den springer så pass långsamt att det här ser tråkigt ut och den hoppar som en galning. Jag vill tweaka lite grann på de här värdena. Eh, låt oss säga att vi markerar Robotboy, Boy, går ner till... Eh, Max speed, säger Max speed på 6 och Jump Force, dra till med 650 exempelvis. Play på det där. Hastigheten i springa verkar vara helt okej okay, tycker jag. Och eh, ja... Vi kan om vi anstränger oss hoppa upp lite grann om vi flyttar ner de här bitarna en liten liten aning. Markera den och flytta ner lite grann så kommer vi nog att kunna hoppa upp på den också. Testar. Jajamensan. Vi kan ju. Tima in så att vi får någorlunda rätt höjd på de här objekterna i spelet så att vi kan hoppa över dem helt enkelt. Så det handlar ju väldigt mycket om att titta på sina objekt och sätta värden på dem helt enkelt. Då tweaka lite fram och tillbaka tills vi får det som vi är nöjda med helt enkelt. Så nu tycker jag att det börjar bli läge och fortsätta med det här snart.